älskling som kommer och lägger sig med huvudet på benet. Du är så trött. Du har precis ätit din kvällsmat. Ja. Jag brukar böka in dig här i soffan. Jag vill böka in dig. Finaste fralla. Finaste fralla. Ja, du är så fin. Du är så fin. Ja. En trött kille. En trött kille. Ja. Vi sov i bilen idag också, du och jag. Eller du sov och snarkade. Mamma sov ingenting. Nej.